Vad är det ni kollar mest efter? Ja, vad vill äta mest efter? Det blir egentligen narkotika och vapen. Eftersom det liksom har prioriterat att vi ska försöka stoppa det. För att det är så att just de två sakerna, narkotika och vapen, ställer till mycket skada i samhället. Och det gör även alkoholen. Så att det är liksom det vi inleder våra kontroller med och letar efter det. Sen kan vi ju hitta andra saker. Som till exempel 22 stycken undulater som man inte får lov att ta med sig. Eller 5 stycken hundvalpar. Så att, men alltid när man börjar kontrollen så tänker man, här finns det narkotika i den här bilen.